Ja, god förmiddag får jag säga då. Det är då lördag 8 juli 2023, 09:43 klockan, och jag börjar på att koka lite potatisstam och ska steka en bit falukorv där, och så ska jag steka såna här hamburgare igen. Jag tänkte då ska jag väl kanske göra en hamburgare där då, tänkte jag då, så att en enkel sådan, busenkel. Det ska bara bli liksom bara lite dressing på bara, och två bröd bara, så blir det enklaste, sen sticka några bitar av den här, så får någonting i mig, tänkte jag då. Så ska jag börja med detta då, så att då ska jag börja sätta på den på plattan. Hopp. Ja, just det, jag måste kläcka äggen av på smör först. Ja, jag börjar med några lökskivor först här. Och så koka på tossen nu då, så att och lite krydda. Fel hål. Yeah. Då tar vi lite krydda på så här. Lite så här bara. Och så tar vi lite på den sidan också. Så ska man vända på dem här nu då, så. Ja, de faller isär lite grann, men det gör ingenting. Det blir så när man sticker dem här, så. Ska se om jag får till det som jag vill. Tralla dem. Och så vänder vi på den också då. Och hej, kanske den också då. Så nu har vi vänt på allihopa. Så kan jag ta lite grann. Ja. Ta lite grann på den sidan också så här. Åh, hej, ho. Så får det sticka lite grann. Äggen kan komma rullning, så kolla. Ibland så kan det bli så här liksom, men man står så här, kolla. Så kan de börja rulla ner här och så bara, åh, boing. Så är det inte så kul för dem på golvet liksom. Så att de ska ner där sen, tyckte jag. Där då. Ja, så passa på att diska lite grann emellan något sånt som blir, när man har använt sådär då, för nu har nämligen skivt upp folkoven och så diskar kniven och sånt. Jag brukar göra sådär, så blir det inte så mycket till sist då, så att istället för att spara allting till sist så tar jag allting under, lite undan för undan sådär. Förbereder med lite uppläggningsfart här, för löken är snart stekt här, för det får en väldigt bra det här, tror jag. Ja, jag tycker det ser kul ut och alldeles ser läckert ut att steka löken i ringar sådär liksom, så det tycker jag blir snyggt. Så nu ska jag hoppa på fatet där. Boing. Gör vi så. Boing. Då var löken på fatet, och så ska vi ha lite grillkrydda på den här också. Jag tänkte sådär. Så, den går den här kryddan, tycker jag. Så ser jag. Jag kanske ska ha den till tegen också sen också, tänkte jag. Så nu sticker de. Fortsätt att åka fullt. Ja, då var nog folk kommit färdig där, så det är dags att få upp den där också då. Puff. Och så var det dags för hamburgbiffen också. Puff. Ja. Det var lite joxigt att få ut den, men det gick bra faktiskt. Så jag tror inte ska behöva göra så här så länge. Jag tar lite krydda på den här. Vänder på den där. Vänder på steken. Spannet ut. Sänkte ner temperaturen lite. Nu finns något skäggorna på här, tänkte jag. Så blir jättebra det här. Ja, lite tjovska hand också då. Jag ska ta en liten smörklick till, och så tappar jag på golvet eller något, så då kommer jag få kunna ta den här liksom bara så jag fick upp den till slut. Ja, nu ska jag testa en ny grej som inte har testat förut faktiskt. Låt se, alla barn i början. Ska försöka värma upp det här hamburgbrödet, så här tänkte jag. Så vi ser, de brukar ju värma korvbröd och sånt i affären när man köper. Jag ska se om man kan värma det här lite grann nu då, så att det får bli liksom lite varmare kanske då. Jag tog och torkade av den här stekspaden nu, så ska bli lite så här, lite, så kan jag så här då, trycka lite utan att brödet ska behöva bli alldeles helt flottigt utanpå, tänkte jag då. Så jag ska göra så här, tänkte jag då. Se om det här blir bra. Det här får väl bli en, ja, jag tror jag värmt upp det ganska så bra faktiskt. För pannan är ju liksom lite varm, så det blir lite, så jag tror det funkar bra faktiskt. Ja, lite ost tror jag måste också ha. Ja, då var ostskivorna klara. Ska lägga upp det där brödet på. Sådär, så ska vi se hur vi ska hitta på nu då. Jag tror vi ska ta och, ja. Ja, jag gör så här, tänkte jag, få se då. Lägger några lökskivor här på botten, för se. Så kanske får se om det blir på. Sen lägger jag ost så här då. Så jag tar en, två ner och två upp. Så här, lägger liksom dubbelost på det. Det blir hushållsost idag då. Sen tar jag då den här biffen. Lägger på den där. Nu är den varm och god. Så att, det är. Så ska väl osten smälta på den här, tänkte också. Då blir det lite, kanske jag så här, då får se. Får vi testa.
kan inte mer än bli pannkakor och alltihopa. Vi får se då. Så tar de här kanske. Det blir väl, ja, väldigt likt en hamburgare faktiskt. Så tar vi lite dressing på också. Så där får vi se. Åh, hej. Sen lite sånt också då. Och inte för mycket sådär då kanske. Ja, det blir nog bra. Så. Och sen så lika på det här locket överst. Tjoho. Ja, nu var det faktiskt en ganska hyfsad hamburgare, tror jag. Japp. Aha. Och hej. Åh. Så den. Nu smälter de. Ja, men den där ser bra ut som förrätten där faktiskt då. Så att det blir förrätten. Nu ska äggen på. Puff. Sopp. Nu ska vi se vad de på plats. Hoppas så. Så kan vi ta lite krydda på dem också. Så här. Lite kryddor så här. Oj. Så där tar vi lite gärna på. Jag också dem. Så ser vi det går. Där kanske då. Sopp. Så. Jag vill fått. Ska se om det. Oj. Det kanske blir tross. Pannkakssegg idag. Ja, det gör ingenting med det. Får se dem. Men jag kan. De brukar gå på om man gör så här. Får se. Kan man. Man kan bygga oftast. Nu har det varit. Nu har jag stekt en del på. Nu verkar det som att det blir lite grann så här då. Här kanske nu som börjar låsa lite. Så här då. Ja, de får svara lite. Oj, nu gick gärna gula sönder. Men det gör ingenting. Ursäkta. Jag ska ju testa potatisen också. Lyckas inte stänga av det, men det gör ingenting. Sådär. Testa se hur det har gått för dem. Oj, det går fort här nu. De är ju redan kokta här ju. Vad bra. Det var ju finemang. Så fort går det. Jag bara stänga plattan. Jag ska göra kaffevatten sen också. Hej! Kaffe kvar här nu som jag ska koka då, så att allting är igendiskat och grejat, så att så nu så är det bara kaffe som sagt var. Ha det bäst allihopa. Hej hej.